21 och 44 är matte 2A, matte 2B, matte 2BC, vux 24, 16. Skulle vi titta om de har förenklat rätt eller fel? Vi kan använda den här potenslagarna här igen. Ska vi titta? Ja, där nu då. Om jag gör så här bara. Jag har glömt. Om jag gör så här bara. Så gör jag så. Och det här är 1, 3 upphöjt till 4. Därför det är 3. Och ni ser att om jag har positiv i täljaren så kan jag byta den på något sätt. Att det går upp samma bas med negativ exponent. Då är det rätt. Det här är rätt. Tittar på B. Tittar på B nu då. B. 5 plus 5 plus 5 plus 5. Det är 4. 5 år. Då är det fel. Det här är fel. Direkt ser vi där. Titta på C. 3 upphöjt till 0. Så ser ni här nu då. Alla. Det spelar ingen roll vilken siffra som helst som är upphöjt till 0. Det blir 1. Så 1 där. Den här blir 1. Och sen x blir 1, så blir det plus 3 gånger 1 egentligen. Därför att x där är upphöjt till 0, det blir 1. Så har vi 1 plus 3 är 4. Det här är rätt också. Ska vi titta på d. Oj, d nu då. Här är jag nu. 4 upphöjt, 4 gånger, 4a upphöjt till negativ. Till 3 så kan vi använda den här. Så har vi 4 upphöjt till 3 är 4 upphöjt till 3 a upphöjt till 3. Men 4 upphöjt till 3 är 4 gånger 4 är 16 redan. Så det är redan fel. Det här 12 är fel. Så den där är fel. Och sen har vi e. Så har vi e. Vad kan jag använda? Det är svart kan man. E. Svart penna. 2 gånger 2 upphöjt till 3 förenklas till 4 upphöjt till 3. Vi får se egentligen. Nej, det var fel. Kan vi säga. 2 upphöjt 2 gånger 2 upphöjt till 3 är samma sak som 2 upphöjt till 3 är 8 gånger 2 är 16. Och 4 upphöjt till 3 är 64. 16 gånger 4 är 64. Så det här är också fel. Det är bara A och D. Ah nej, C som var rätt. Förenklad.